62. År 2005 skickade cirka 2,2 miljarder sms i Sverige. Antalet har sedan ökat exponentiellt. År 2007 skickades 6,0 miljarder. Hur många sms skickade vi i Sverige år 2009? Innan vi kan svara den frågan så vi måste väl leta efter exponentiell funktion här. I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Det är den som vi skulle leta efter. Vi har två punkter. När 2005, vi kallar den för 0, då har vi 2,2 miljarder. Okej? När det är 2007, alltså två år efter, så har vi 6,0. Så. Då har vi kan använda det första, så har vi 2,2. Är lika med C multiplicerar med A upphöjt till 0. Så har vi att vi har ju, den här blir 1. Alltså, alla tal upphöjt till 0 är 1. Har vi lärt oss i kapitel 1. Så har vi C är lika med 2,2. Okej. Okay. Och nu ska vi använda den andra punkten, den här punkten. Så har vi 6,0 är lika med 2,2. Alltså C är 2,2 multiplicerar med A, det vet vi inte än, upphöjt till 2. Så om vi dividerar båda leden med 2,2, 2,2, så får vi A upphöjt till 2 är lika med 6,0 dividerar med 2,2. Tar vi rutan ur till båda, så får vi cirka. A blir det cirka. Rutan ur 6 dividerar med 2,2 i parentes här nu då, om ni vill se vad här jag gjort. Så, jag ska bara ta upp den. Okej, så här. Parentes där så att man grupperar hela, så får vi 1,65. Cirka 1,65. Det är vår A, det är förändringsfaktor. Så vår funktion är 2,2 multiplicerar med 1,65 upphöjt till X. Nu kan vi svara A. 2009, det vill säga X är lika med 4 från 2005. När vi har sagt 2005 som är 0, så har vi 2004, 2009 som 4 år efter. Så har vi E av 4 är lika med 2,2 multiplicerar 1,65 upphöjt till 4. Vi gör det. Så har vi 2,2. 2,2 multiplicerar med 1,65 upphöjt till 4. Så har vi cirka 16,3 miljarder. Så. Då har vi B där nu då. Om ökningen fortsätter på samma sätt, hur många sms skickar vi då år 2013? Kommentera resultatet så har vi x är lika med från 5 till 13 det är 8. Nej. Jo, det är 8. 8 år. Så har vi i av 8 är lika med 2,2 multiplicerar med 1,65 upphöjt till 8. Vi ska bara vita 8. Är 4 mot 8. Den som vi har gjort innan. Så har jag 120,86 miljarder sms. Cirka 121 miljarder. Okej, om det är ett år så kan vi väl ha 121. Det vill säga 10 upphöjt till miljarder är 9. Om vi är 10 miljoner här så har vi 10 upphöjt till 6. Om vi är 10 miljoner i Sverige då har vi 121 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Så har vi 121 000 per person då, per år sms.
per person, per år. Vill ni veta hur många sms skickar man på en dag? Så 121 000 multiplicerar med. Det här är år ju, per år. Per år ser vi. Så har vi ett år, då har vi 365 dagar. Så ungefär 121 000. Dividerat med 365. 331. Komma 5. Ja, 31 ser vi. 331 sms. Per dag. Per person. Och det är ganska många. Jag vet inte vem gör det. Om ni vill veta per timme så dividerar ni också det med 24. Så har vi 13 sms per dag. Per dag. Per person. Nej, per timme per person. Det kanske det. Okej. Per timme per person. 13 stycken. Jag gör inte det i alla fall. Jag vet inte. Några elever kanske som gör det. Eller några ungdomar. Men jag gör inte det.